Det här är den byggnad som nästan alltid får det negativa priset när stockholmarna i olika sammanhang röstar fram Stockholms fulaste hus. Arkitekturhögskolan på Östermalm i Stockholm med entréer mot Rådmansgatan Östermalmsgatan och invid Danderydsplan. Här fanns det igång ett fängelse och det såg naturligtvis helt annorlunda ut än den här efterträdaren. Hur kunde det bli så här då? Jag förklarar är nog att Arkitekturhögskolans byggnad är ett barn av sin tid, 1960-talet. Det ritades av Gunnar Henriksson och byggdes mellan 1967 och 1969. Men det finns ändå ett och annat som piggar upp. Murgrönan är den naturliga som gör det onaturliga lite trevligare. Och så har vi den färgstarka namndekoren. Arkitekthuset är ett sommarhus på så sätt att det ser betydligt trevligare ut på sommaren än på vintern. Här har vi ett konstverk inspirerat av Leonardo da Vincis teckning av människokroppens proportioner. Nu ska vi titta på några närbelägna byggnader från en helt annan tid. Vackra hus på det som av någon anledning ibland benämns Uggleviksgatan. Den ska naturligtvis heta Uggleviksgatan, för ingen har väl hört talas om en uggel. Men kanske borde den inte ha hetat Uggleviksgatan heller, för den har långt kvar till alla Uggleviksvarianterna i Liljanskogen. Hur som helst, Flera vackra hus avlöser varandra på gatan. Det här hörnhuset vid Ugleviksgatan har adressen Östermalmsgatan. Visste ni förresten att Östermalmsgatan en gång hette Engelbrektsgatan? Det nuvarande namnet fick gatan 1876. Senare fick en närbelägen och betydligt större gata namnet Engelbrecksgatan. Apropå fula och vackra hus. 2000-talets fulaste nyskapelse, vilken kan det vara? Det här får min röst i dagsläget, Stockholm Waterfront, en skällös, utsiktsförstörande koloss till kongress och hotellbyggnad i vid centralstationen.